Bet 2014. De har nu 100 meter kvar till ombildning 2. Ett spår trappelopp. Ja, det är inte helt rätt naturligtvis, men jag har alltid laddat upp sig lite grann. Vi kommer att få hemma seger. Solvato! Hejsan på er och varmt välkomna till veckans avsnitt utav Travkött. Travkött är en podcast som pratar om Åbytravet och den görs i samarbete med Mölndalsposten. Jag heter Kristoffer Jakobsson, jobbar på Åbytravet och min sida, Åbytravets travkunnige, Sören Englund. Hur mår du, Sören? Bra. Bra. Kort och gott. Kort och gott, bra. Ja. Lunchtrav, hur ser du på det? Jo, det är väl kul. Trav är ju alltid roligt. Så att, och då är lunchtrav, ja, det är ju kul det också. Hur många gånger på ett år tittar du på trav i någon form? Oj, hur ska jag kunna veta det? Men i stort sett minst en gång om dagen, men det är ju flera gånger om dagen naturligtvis. Men är du någonstans på 360? Ja, plus naturligtvis. För att det är ofta både lunch och som man har på, att man tittar på trav. Det kan ju vara att man har på det, man kanske väntar på en speciell häst man ska titta efter. Men det är ju inte säkert att man sitter standby, det gör jag ju inte. Speciellt inte om det är norr om Dalälven. Om det går liksom norrut, då är jag inte jätteintresserad. Jag tycker det blir för långt. Man kommer för långt ifrån det helt enkelt. För att ha någon riktig kontakt med det. Och då känner man ju inte på det viset för det. Jag gillar ju Västsvensk trav bäst naturligtvis. Mm. Så är det ju. Och vi kör alltså lunchtrav på Åbytravet på fredag. Första start är 12.45. Det är V65 som är ATGs huvudspelform. Och spontant, vad säger du om startlistorna? För att vara lunchtrav så tycker jag nog att de är ganska bra. Det är ingen större stjärna kanske som är ute, men det är ju ändå några som har gått i V75 några gånger. Kanske inte direkt. Jo, någon har ju vunnit. Det såg vi ju om inte annat i lördags. Paxwell, den dyker ju upp här. Det är ju Wickedips X jag tänker på. Så att det finns ju en och annan som dessutom kommer i V75 rätt så snart. Mm. Precis. Dessutom så laddar vi upp inför lördagens travgala. Den är öppen för alla. Köp dina biljetter på åbytravet.se om du vill se Sören Englund med slipsen kring pannan och dansa på borden. Ja, det vore ju en syn faktiskt. Har du dansat på ett bord någon gång? Nej, det har jag aldrig gjort. Är du helt säker på det? Ja, det är jag helt säker på. Det skulle jag bli väldigt förvånad om jag har gjort. Inte på ett bord. Nej. Jag får vara nöjd med att dansa på ett dansgolv. Mm. Idag ska vi dessutom presentera en ny programpunkt i Travkött. Vi fick en lyssnarförfrågan om den här idén och jag tackade och tog emot och tänkte att det här kan vi prova. Programpunkten kommer vi kalla för Vad händer sen? Då kommer vi i inledningen av varje avsnitt utav Travkött spela upp ungefär mellan 500 och 250 upploppets början. Alltså inte hela sista fem minuter, utan bara halva. Ni kommer höra referatet, man kommer höra hästarnas namn. Och då vill vi att ni sitter och klurar. Okej, nu hörde vi de här hästarna. För frågan är ju vilken häst som vinner det aktuella loppet. Och det här kommer vara blandade lite nyare lopp och en hel del goa arkivpärlor. Om man väljer att avbryta sin travköttlyssning och googla, då är man ju diskad. För det är ingen tävling mot någon annan, utan man tävlar mot sig själv. Vi kommer alltså spela upp ett del av ett lopp, en slutdel av ett lopp. Sen kommer vi under travköttets gång komma med en liten ledtråd. Sen avslutar vi sändningen genom att berätta det korrekta svaret och spela upp hela upploppet. Så man får tävla lite mot sig själv. Det är som i, när man kollar på spåret, att man behöver ju inte tävla i duo-appen, utan det är ju viktigt att slå dressinen och första klass. Du gillar på spåret nästan allt de gör, det märker jag. Och det gillar jag också, så att det har vi ingen olika åsikter. Det är alltid kul med nya grejer. Mm. Jag hoppas ni förstod det, annars kommer ni väl bli proffs på det här inom kort i alla fall. Nu kommer vi alltså lyssna på loppet som vi söker. Vi söker vinnaren i det aktuella loppet och så här låter det. Vi går in i slutsvängen med 6 Pejla vid ledningen på utsidan. Nummer 8 Delilah Safi, tredje häst 1 Octavia Star, utvändigt där nummer 2 Denny Tron.
Det är 6 Paylove med 8. Det är Laila Safir på utsidan i rygg där nummer 1. Octavia Staro i tredje spår 2. Den i trån. Sida vid sida in på upploppet. 6 Paylove 8. Det är Laila Safir. Så får också 1 Octavia Staro luckan. 6 Paylove 8. Det är Laila Safir sida vid sida. Så försöker hon. Ja, då har ni suttit och funderat lite på vad som hände egentligen där och då. Under tiden ni funderar på vem som vann det aktuella loppet vi hörde så öppnar jag och Sören programmet. V65 avdelning 1, lopp nummer 1, 12 och 45 alltså. Fördel ston. Står i propositionen, storna får tjänat mer än hingstar och vallackarna. Och det behöver ju ofta storna för, inte ofta, men det går åt, prispengarna fördelas lite skevt fortfarande, tror jag, ser de säger från centralt håll, så att storna behöver ha bättre förtjänstmöjligheter. Då är ju första frågan, vilket kön har hästen som vinner det här loppet? Jag tycker det är ett väldigt öppet lopp. Det krävs många streck för att ta sig igenom det här vid 65-1 vad jag kan se. Nej, jag har inte kommit på vem som vinner loppet. Vilken häst vill du absolut inte spricka på? Nej, men Angie Simone vill jag ju inte spricka på. Men nu vinner den ju inte jätteofta. Men får den sitt lopp på speed så är det ju en bra häst. Inget snack om det. Jag räknar nästan med att nummer 5, Lisa with Asetta, kommer att sitta i ledningen om... Det blir säkert en ordentlig laddning från Torsson, även om det är 2-1 och den kanske skulle passa bättre på 1600 i spets. Som när den vann då i motsvarande lopp för några månader sedan. Det var väl 1600 när den brakade ledningen och vann. Precis. Brosa M är en bra spurtare. Tahes Blue Amber väntar vi ju på en ny tändning på, men det verkar kärvt där tycker jag. Den är jag släppt nu. Ja, det tror jag, men det gör inte jag eftersom Peter har kvar den, så släpper jag den inte. Jag kommer inte att spräcka på den. Det kommer jag inte göra om det skulle vara den här gången den vinner. Men jag kommer ha en bred gardering i loppet. Om Jessica Heines hittar någon ny tändning så är väl det den hästen man har trott mest om någon gång. Ja, ungefär samma som Thais Blue Amber. De har väl, man tror ju att de är ganska bra när den där formen sitter, men det är ju stora frågetecken på den också tycker jag. Den har varit lite spurtlös på slutet. Och det använder inget bra, det är den inget stora bra. Penseln. Ja, tycker jag. Men man får nog ha en, om man ska gå vidare får man nog se till att ha en lapp med nästan alla 9 startande. Det är ju inte så, det är ju visserligen dyrt, men det är ju inte jättedyrt. Det är ju inte 15. Nej. V65 avdelning 2. Här hittar vi Sörens favoritnationalitet i startlistorna. Jag vill ha fullständig genomgång om 5 Azinibua Downs och 6 Bailey BK som är danskfödda. Och det finns få människor i världen som är bättre på att analysera det danska lopparkivet än vad du är. Ja, tack. Det var ett väldigt stort erkännande. Men visst, jag är ju väldigt intresserad till att börja med av vad de har gjort. Och det är ju därför jag kan komma med en del, någon gång, riktigt roliga idéer. Men... Ja, ibland kan du säga att den här hästen är sämre än vår raden. Ja, visst. Det är viktigt att kunna komma till det också. Man kan ju vända på det. Ja, men den här Azinibua Downs är en ganska bra häst. Som Mac Beck inte haft mer än i 2 månader. Okay. Så han har bara haft den i de 3 sista starterna. Och den ena, när han är nollar där, så hade han spår 11. Och då kom den ingenstans, satt i kön hela tiden. Däremot var den riktigt bra senast, fram till dödens. Fjärde häst in i första sväng i ett voltstartslopp. Gick ut och kördes fram till dödens, varvet kvar. Och gjorde ett fint lopp sedan. Man fick stryket av Jeppe Rask som hade en ny tysk. Mm-hmm. Som heter Nightingale JC eller något sånt där. Okay. Som var tuffare till slut. Men den gjorde ett bra lopp i döden, så gav sig de sista 10 metrarna. Så att det var en bra prestation. Och nu ska Johan Untersteiner ta över. Det tycker jag verkar vara ett bra kuskval. Så att jag tror en hel del på den här resten. Det kan vara en chanspick helt enkelt. Det kan det vara. Ja, det kan det vara. Berns Ulrika tycker jag är rätt bra när han löper på toppen. Men... Och att den går ner lite i distans nu gör nog ingenting. Den passar nog bättre på det, i det här loppet än på 2-6 när den startar på. Det här loppet är svårt. Ja, då kan man ju komma till en chanspik. Ja. Jag tror Johan kommer att passa bra på hästen. En vältravande fin häst, hyfsat startsnabb. Så varför inte? Det var många omstarter senast också ska vi säga. Mm. När den startade och blev tvåa knappslagen.
Jag tror det gick i tredje försöket och det var väldigt klurig voltning där som de kom ingenstans och kalla tillbaka ett par gånger. 16.40 spår 5 Asiniboa Downs, alltså vi får ju kolla upp vad det där är för någonting i namnet. Ja, men det är en rolig chanspiker V65-2. Ja, det bör det kunna vara. V65 avdelning 3. Här kommer många sträcka nummer 3. Bay It Grow. Mm. Och då får det någonting som inom mig som säger varsågod. Ja, ungefär så. Ja. Varför säger ja, du så? Jo, alltså du är inte så imponerad av den och den ska kanske inte ha 2-1-1 när den går ut. Den ska ha lite svårare resultat att tyda. Det ser ut som det är en bra häst och tittar man på stammen så är det ju syster till Commander Crew som är mamma till den. Så att till och med en helsyster. Så att det borde ju vara bra, men det är än har det inte blivit riktigt bra. Men det kan vara lite uppåt i form. Så på grund av det och ett bra läge så ska den ju sträckas. Men jag är inte heller så där överdrivet förtjust i den. Det finns lite för, den har lite för lätt för att göra bort sig tycker jag. Men den kan vara inne i en bra period nu och det kan vara det som räddar hästen. 8 Eclair Dumont och... Vilken mer? Kanske nummer 12 Rapidioda. Det kan bli Johans dag. Han har en hel del sådär skapliga halvchanser under dagen. Och kanske till och med en bra chans mot slutet. Samtidigt har vi ju väntat 65. Och fick ju något slags svar av 7 Vinci Knight Am senast. Ja, nu förstår jag inte riktigt vad du tänker på. För att den sa ju ingenting. Den slog Dolly Parts och Cash. Kort före mål. Och det tycker jag är antihästar att slå. Jo, men den såg ju inte, hade ju inte någon att tävla mot under hela vägen. Det är en häst som ser ut så att den borde kunna springa falsiga. Och tyckte det var en fin häst sen han köpte in den. Ja, jag faller inte alls för den. Jag tror ju mer på den där att Beit Gro kan vara en bra häst för framtiden än Vinci Knight M. Nej, den har jag i stort sett slutat och tycker att det är en jättebra häst. Sen kommer jag väl ha med den sämre tycker jag inte den är. Men jag faller inte för den, det gör jag inte. Ja, du kör Purro och jag kör falsigspåret i V65-3. Det är Claire Dumont där, kom ju tillbaks efter ganska lång paus och dök upp i ett V75-lopp. Så den får vi ju titta lite grann på. Den kommer nog gå ganska bra lopp. Har ju varit uppe i Norrland och tränat i backen en längre tid. Men har kommit tillbaks nu till Västsverige. Och stod här innan den gick upp till Solvalla. Eller gick den från Bergsåker till Solvalla. Och gick därifrån till Bergarns västsvenska. Mm. Det gjorde den nog antagligen. Så var den också. Vi vänder blad efter att ha gått igenom med Claire Dumonts busstidtabell för de sista 2 månaderna till V65 avdelning 4. 15 hästar bakom bilen. Ja. Hade det varit 4000 meter och man kunde köra rakt fram hela vägen med nummer 14 full point, ja, så tror precis. Jag den hade vunnit. Det tror jag med. Men nu har den ju ett väldigt stökigt läge för att vara den. Ja, absolut. Den som är intressant emot är ju den där Breaky Katie, eller vad det heter, nummer 3 som kommer ut första gången som vallack nu. Det är ju intressant och den mötte ju nästan bara bra hästar i treårsloppen i fjol. Så att den kan vara bra och träna bra inför det här, så den är tidig. 3 och 14 är mina hästar i loppet, sen finns det andra chanssträck också. Har du någon god bjud på? Jag följer den där henna och nu är det första Stefan Söderqvist, men jag inser ju att det är lite väl hårt motstånd kanske. Och Majors Corona gillar jag också. Vilken fin typ av häst. Den är så ren och fin i sin stil den hästen. Så att den gillar jag mycket. Så att den vill jag vara med på när den skräller och man vet ju aldrig när det blir. Mm. Och innan vi pratar upp V64 avdelning 5 så kan vi avslöja i... vår lilla tävling att det är ett uttagningslopp till drottning Silvias pokal 1998 ni har hört på. Så lägg till det i er tankebana. Jag och Sören vänder blad till V64 avdelning 5. Här börjar vi även lunchdubben och här har vi alltså en skön matchning på den här 9 whipped eggs. V7-tumseger i lördags 2-6. Den står ju liksom, det är ju bra förutsättningar med hemmaplan och alltihop. Vad gör du? Jag tar väl ett par tre hästar i loppet. Du garderar alltså V75-vinnaren? Ja, men jag har den som första häst. Men jag gillar ju även den Hennessy Bocco. Jag tycker den är bra.
har ju ändå ett framspår mot Vipdex som trots allt strulade en hel del på Axvall innan den vann det loppet. Så den vann ju på att den var grundkapabel, och det är ungefär så vi har tänkt om den hästen. I alla fall jag har tänkt om den hästen. Att den är grundkapabel och kommer att få ett bra resultat på lite längre sikt. Men ja, jag vill ha med hennes i Bocco i alla fall. 10 LOI AM, vad säger du om den? Ja, ganska bra. Jag väntar lite grann på det där i härliga farmtecknet utav den. Gjorde ganska bra lopp på Mantorp senast. Det var väl Mikael Stjernström som vann med näst. Hette den Perfekt Gede? Jag tror det. Mm. Jag tror att det var så den hette. Så att den stod inte emot den. Jag tror till och med att LVM hade lite grepp när Perfekt Gede kom i sista biten. Och tog den kort före mål. Men det var en bra prestation. Och ja, den är nära A-gruppen också. Det kanske blir tre hästar här. Mm. Även Yellow nummer två där. Youngblood Pellini kanske man ska tänka på. Varför ska man inte också tänka på Silent Hill med Peter Untersteiner? Det kan bli ett dyrt lopp detta. Ett dyrt lopp? Ja, alltså med en dyr gardering. Nu tänker jag ju på att jag ska ha många i första också. Så att det är inte säkert jag orkar med alla de där fem som jag tror lite grann på. Och nu ser jag ju också i mina anteckningar här att Stefan Söderqvist på Cosmo lite guld. Men det är inte första gången han kör den. Han har faktiskt kört den fyra gånger. Och vunnit två. Men det går tillbaks till 2015 då hästen var 3 år. Körde Stefan han 4 gånger och vann 2 lopp. Men det visar ju bara att Stefan är en väldigt bra kusk på såna här halvbra hästar. Så det kan vara en skön skräll i loppet att ha med sig. Men det är inte första Stefan som gör den där riktigt härliga spelkombinationen. Vi vänder blad till V65 avdelning 6. Lunchstubben avdelning 2. Är vi på danskspåret igen Sören och kollar på högersidan i programmet 9, 10, 11? Ja, de är inte så dumma någon av dem. Det är de inte. Men jag tror ju att de man behöver sträcka är nummer 5 med Kalipidjan som kanske blir en chanspick för mig i omgången. Jag tror inte jag kommer igenom den om jag inte har en chanspick. Ska du spika Kalipidjan? Ja, i och med att det är 1600 och spetsläge så... Och jag räknar med att bästa hästen Sandy Lavk får lite svårt att agera från ett innerspår på 1600. Så jag tror det är tredje inner som gäller där. Så att då tror jag Kalipidjan kan vara en bra spetsvinnare av loppet. Nu går den ju ändå ner i klass ordentligt. Det kommer från en V75-lopp där den var tidigt ute i döden så inte orkade. Det var kanske inte jättebra. Gången innan ledde den väldigt länge ett V75-lopp. Och jag räknar med att det kommer att se likadant ut den här gången. Spets och leder mycket länge. Ja. Sen gäller det att kombinera det. Om det blir den spikad, det vet jag inte. Vi är nu bra US i alla fall räknar jag med. En bra U mot Cineboad Downs kanske. Och då är det en Johan Untersteiner som ska vinna. De har samma nummer dessutom. Men har Kalipidjan varit bra någon gång? Nej, det har de andra varit bra då? Jo, Sandy Love har hög kapacitet. Men... Star for Life Palema är väl inte så dålig? Ja, men nu kommer den ut efter vila och jag tror inte att det är precis något jättebra läge för den. Nej, den är bra häst, den är bra häst. Men det tycker jag Kalipidjan är också. Vad kommer du spika på din V65? Jag kommer ju att köra en U-system med Asinian Boar Down som är nuast och antagligen Kalipidjan som är nuast. Ja, sen går jag nog lite lagom. Jag nöjer mig nog med de där två i fjärde. Appreciated. Och vilka svåra namn det är den här gången. Och Full Point är lättare. Full Point är ett lätt namn. De två nöjer jag mig nog med där tror jag. Så att det kommer bli lite sparlopp som kanske räddar upp min V65-spel den här gången. Vi stänger boken till V65, ger oss in i det härliga banspelet V3. Det gör vi med lopp nummer 7. Hur många andelar behöver vi egentligen, Sören? Ja, det är nog ett ganska svårt lopp. Men jag vill ju ha med nummer 3. Nelle Sonna där som gick framåt ganska mycket efter sitt debutlopp. Var bra som trea senast på Jägersro. Och jag vill även ha med som en riktigt farlig outsider nummer 5.
Sambuca Kun Mosca där, och där har vi första Stefan Söderqvist, vilket ju passar mig väldigt bra. Så att de två har jag tidigt, sen vet jag inte riktigt vad det blir mer, om jag hittar några mer. Så det är ju två dygn kvar till loppen ska gå. Vi vänder blad till V3 avdelning 2. Det är ett fyraåringslopp det här. Vi hade väl ändå någon slags tro på 5 Conrad Explosive när den gästade oss näst senast och vart i galopp, men följde upp med en seger på Jägersro. Vad sa den segern? Ja, sa du nummer fem, ja visst. Conrad Explosive. Det var ett billigt lopp. Den gick i ledningen och bara stack ifrån. Men det var ändå rätt. Den har nog ganska bra kapacitet. Men det är möjligt att nummer 10 Global Venture är ännu bättre häst. Nu hoppar han ju senast i ledningen 500 kvar och släppte fram Sato. Sato hade vunnit ändå, men Sato vann det loppet. Men man måste ändå säga att Global Venture var inte slagen när den galopperade i ledningen 500 kvar. Så att den är tidig, och den är Conrad Exclusive också tidig. Det är ju ett rätt så svårt lopp. Vi vill även flagga lite grann för den som kommer från Mantorp, nummer 8, Aguero. Som har börjat året väldigt bra med två raka. Och man siktar ju då på det här loppet efter den segern senast. Det kan vara en ganska bra häst, och den går nog att glömma av om man inte, i och med att det inte har gått så bra tidigare. Jag tror det är en bra häst helt enkelt. Vet du avdelning 3? Här pratar du inte länge väl om, men du tyckte att nummer tre, Emma Mera, hade gått framåt ordentligt i bilprovstart och dylikt inför senast. Den var en fin bilprovstart på den som vi såg precis kort innan start där. Jag gillar den, så att jag tror den vinner rätt så snart. Och detta ser ut att vara ett sånt där lopp som den går att vinna. Så att jag tror lite grann på den hästen, även om jag tycker att loppet ser öppet ut. Vad utmanas den av? Ja, ska vi tro att Barista Oak är ju en knepig häst alltså. Det var den som öppnade som en dieselbåt från springar. Just precis, ja. Men den har väl hittat lite grann stil, men ändå inte bra stil ännu. Men detta kan ändå vara ett bra lopp för den i autostarten, kanske kommer iväg lite bättre. Så att loppet är inte värre än att han behöver vara med i matchen. Nummer 1, Magica Hudson, ska väl också kunna få till det rätt så snart. Även MS Love Force, men jag tycker ändå att den är lite för bra resultat. 3-3-2, den kunde lika gärna ha varit 4-5-4 i de lapparna. För det har varit hästar som har fallit ur i spurten totalt som den har mött. Så den har inte mött någon bra häst att slå över upploppet. Så att egentligen skulle den vunnit något av loppen och har varit en så kallad riktig häst. Så jag säger att det är inte det. Det är ingen riktig häst. Och då ska den heller inte vara kanske favorit. Men nu är loppet så fladdrigt så att jag vet inte riktigt vad jag ska tro om det. Jag tror inte det krävs någon särskild prestation att vinna loppet. Spri andelarna där. Mm. Med de orden så har vi gått igenom samtliga 9 lopp inför Åbys V65-tävlingar med lunchdrav 12.45 fredag alltså. Då har vi hållit er på hals där. Ni har suttit och funderat där hemma. Hur lät det sen egentligen? Vi låter Mats Ahlqvist ta oss igenom upploppet i ett försök till Drottning Silvias pokal 1998. 6 Pejla, 8 Delilah Safir sida vid sida, så försöker också 1 Octavia Staro. Det är nummer 8 Delilah Safir som närmar sig 1 Octavia Staro. 8 Delilah Safir, 1 Octavia Staro. Invändigt 8 Delilah Safir, utvändigt 1 Octavia Staro. Det är hårt i mål! Då ska vi sammanfatta fredagens tävlingar. Vi ska erbjuda 3 roliga och bra spel helt enkelt, signerat Sören Englund. Vi ska även säga att förra veckan, då hade vi torsdagstävlingar. Då hade vi Twingsack som dagens näst säkraste. Och den galopperade under attack. Men Bombastic var bättre. Så det hade varit bättre att ta den, ärligt talat. Jag tyckte det var ett 2-hästarslopp. Men ville chansa på att den skulle sköta sig. För jag hade bra upphämtning eller bra slutvarv från Solvalla i starten innan. Det var det jag ville fortsätta leva på. Dagens tredje roligaste var ju Far From Over som Thomas Urberg körde åt Jenny Andersson. Galopp på den. Mycket stor galopp, så jag hade bra på klockan efter felet. Nu står det i mitt program hemma, jag vet inte exakt var den gick, men jag vet att jag var nöjd med tiden jag läste av när den gick i mål.
tog han inte upp en 80 meter tror jag. Jo, det var... Och var 4-5 längder efter. Far from over ska man fortsätta följa helt enkelt. Ja, om man ska nå lite odds på den. Den ska nog inte stå i 2,53 gånger om man spelar den. Nej. Men den kommer att vinna till 10 odds någon gång under ett halvår. Det är och inget snack om det. Och sen var Carl med Winner dagens säkraste. Ja, det var ju... Börja med. Det var ju fortsatt fina framgångar för Hjälpedal. Ja. Och den tredje bästa vinnaren, en bra vinnare på fredag, han hittar vi i lopp nummer 4 och det är... Jag utmanar mina uttal nu, Apprepicated. Det låter bra om den har första vallack på fredag och motståndet har bakspår i tredje ledet, så att det full point tänker jag ju på då. Appreciated, jag undrar vad det betyder då. Uppskattad. Ja, det naturligtvis. Jag var dum jag uppskattar jag är. Det. Jag hoppas att det stämmer nu då, att jag uppskattar hästen när den går i mål också. Jag tror det är ett hyfsat bra spel. Lite chansartat, men jag känner lite för den innan jag ser den. Ett mycket bra spel, dagens näst bästa spel. Då är det också svåruttalat. Ja, det var väldigt vad jag utmanar mig själv nu. Asianeboa Downs, den danska gästen där som Mark Beck kommer med. Bra faktiskt för Mark Beck. Han vann ju ett lopp här, Debbie Do It. Ja. Var tvåa med Toscana i Monteloppet. Och nu vann han även i sista tävlingsdag på Ålborg. Han satte dit Boris, en som heter Boris. Som han väl har fått rätt så nyss. Så att det är tre hästar som har visat strålande form för honom. Och den här ska nog eventuellt kunna vara intressant också. V65-2, häst nummer 5. Det är ett mycket bra spel. Ett görbra spel, dagens bästa spel. Calipidian tror jag ju på i sjätte lopp. Jag tror han sitter i ledningen rätt så lätt. Och 1600 autostart är precis det han ska ha. Man ska inte utmana den hästen värre än så här. Detta är uppgiften den ska ha. Den ska kunna klara sig. Det synar jag alla dagar i veckan. Ja, jag förstår att du inte är så där vansinnigt imponerad av den. Men vem är vi imponerade av under den här dagen? Du kan säkert ta fram en och jag säger likadant. Du får samma svar av mig som du ger mig på den här resten. Mm. Ja. Och innan vi lägger på såklart så ska vi avslöja tävlingen. Det är något suttit och funderat på och tävlat mot er själva där hemma. Vi backar banden till 1998. Den 23 april var det uttagningslopp till drottning Silvias pokal alltså. Ni hörde ju Mats Holkvist referera ungefär 500 kvar till upploppets början. Och när de svängde in på upploppet så var det lite kamp. Pay Love nämnde som var ett toppstor bland annat. Ola Elfstrand ställde jag. Jättebra. Och det här, det du kunde inte riktigt ta det här när jag fick kolla innan. Nej. Det var inget som slog mig riktigt. Det var svårt. Det var två toppkuskar, Lars Lindberg och Olle Goop, som delade på segern. Octavia Staro och Delilah Safir gick alltså dött lopp i det här uttagningsloppet. Mm. Det jag tänkte på var ju när jag såg loppet var ju att det var mörkt. Mm. Och jag tänkte, vad är det så mörkt i slutet av april när drottningens kvalerna går? Men det var det tydligen. Mm. Det kanske gick som sista lopp, jag vet inte. Och de andra försöksvinnarna till drottning Silva, ska vi säga, den här kvällen var Fridhems Ambra, Arnis Supergirl och Phil Kalmon. Mm. Fridhems Ambra. Ja. Ja, det var ju verkligen bra. Ja. Det var ju verkligen bra. Så alltså Octavia Star och Delilah Safir, det var alltså svaret i Vad händer sen? Vi tackar för att ni har lyssnat på det här avsnittet av Travkött. 12.45 på fredag gäller. Jättegod lunch serveras i restaurang Pegasus. Jag och Sören kommer vara där. Vi kommer snacka upp V65 12.15 i vinnarcirkeln. Varmt välkomna!